förändrats efter att oroligheter brutit ut vid 14-tiden idag efter att... Det blir lite våldsamt här. Reporter, hur skulle du beskriva stämningen just nu? Ja, som ni kan se bakom mig här nu så är det ett stort antal demonstranter som har kommit hit till entrén utanför arenan. Och polisen får hela tiden ställa upp på långa rader för att mota ut dem från området igen. Men de återkommer hela tiden och det har varit ett antal gripanden och det har varit också att poliserna känt sig nödgade att använda pepparspray. Jag har sett hur man har gripit flera olika män och även en kvinna tog man bort som stod uppe på ett betongblock och skanderade pro-palestinska budskap och henne tog man ner och förde iväg. Det är som sagt oklart hur många man har gripit eller om det bara är så att man har fört bort människor. Men det, som sagt, det är en väldigt upphetsad stämning här utanför arenan. Strax före att Eurovision-finalen ska inledas. Och det kommer hela tiden nya människor här eftersom tågen, eller rättare sagt eftersom det är en lättillgänglig entré att komma fram till när man är här i närheten. Jag vet inte vad jag ska säga mer. Thank you.